All right då. Då har domaren precis blåst igång andra halvlek här på Eriksdals IP på Södermalm. Vi möter hemmalaget Hammarby i vita matcher, gröna shorts. Det står 3-0 till Boias efter första halvlek. Snyggt, bara rulla. Bra, ta fram Johanna, fort fram. Har vi. Har vi Johanna, tryck till. Bra. Ta fram den Johanna. Där har vi Nicole. Johanna, fart nu, direkt, sätt fart. Stanna inte med bollen, så fort du får den sätter du fart. Trångt. Boll. Säger du bara för att du hamnade där? Åh, Nicole, full fart, Nicole. In i mitten, Greta! Inte för långt ut! Jobba hem också du, Nicole. Hjälp Julia där. Julia, kolla på din spelare! Det är som man har back om att kolla på bollen så har man motspelaren bakom sig. Gå. Ryggen. Slå den. Skarva. Kör. Johanna, ta skott. Framåt. Nu är det bra. Kom då Johanna. Lia, in på mitten. Gå! Pull och sånt. Jenny!
Vi är nära till SÖS annars. Kan du få den rakt? Det gör ont. Ja. Vad knakar. Knakar det? Ja. Vi åker upp för sig. Hur långt är klockan? Kom igen. Känna lite. Ta om du går över eller vill du se vad jag kan åka och kolla? Snyggt. Nu då. Nu går Lea. Gå. Åh, vad bra. Oj. Lea Lindstedt. Bra Lea. Hon ska inte bli ambulansförare. Ja. Snacka Molly. Hela vägen Molly. Ja! Snyggt, Alice! Ja, Alice! Kom igen, det var det här vi pratade om. Nu ska vi bestämma det vi gör. Det är bra, Alice! Laura, försök bara rulla igen. Nu börjar bli stressat och massa långbollar. Våga nu! Kom igen nu bröder. Kom igen. Ja, det är bra blanda. Gå, ta fram dem. Bra Lea, det är bra känsla i den. Finns det någon linda i? Ja. Känns det bättre? Det är en svart väska. Snabbt. Ja, precis. Ja, försök med det här nu också. Kom igen, trampa nu, boys. Så fort vi tappar boll, för lång nu. Ja, bra boll. Hela vägen, vända! Ta löpningen, Michelle, emellan! Bra, Selen. Bra. Klara! Stoppa den, Roro! Ja!
Snyggt. Bra, skjut iväg. Skjut. Bra, Greta. Nej. Bra, Greta. Greta. Var det nära? Snyggt. Nu går vi igen. Skjut igen, skjut! Bra! Bra, Greta! Samma tränare. Vända, prata med andra! Bra! Åh, den är så fin! Bra boll, Clara! Good boll, Clara! Michelle finns ju! Julia! Kom igen! Nu, kom igen Alice, du gör den här! Bra, Alice i fickan! Alice i fickan! Bakom! Bra, Alice du har den! Gör den här! Gör den här! Fel håll! Där är det! Gå! Spid! Bra, gör den här! Den nådde du in! Bra! Greta finns! Bra. Snyggt petat. Bra, skjuter vi. Så ja. Den andra som är så där. Bra tjejer. Bra tjejer, bra lång. Ni ribba. När det blir 11 manna mål sen. Ja. Det blir giftigt. Gå. Oj, det var nog frispark till Hammarby. Michel, topp i fickan. Inget. Rättvist. Klara, ta det lugnt Emma. Emma, ta det lugnt, låt oss byta. Klara! Ta fram med fart, fortsätt Lea, fortsätt. Spis. Bra. Åh, vad snyggt. Iskall! Alla klara Moa, vi står kvar med 3 mittfältare när de ställer om. Kom igen, det är enkelt. Ja. Ja, jäklar. Snyggt, Nicole! Iskallt. Ja, det är bra att blanda! Ja, det är bra. Trångt. Ja, bra! Lea Lindstedt, vilken snygg boll. Kom igen, ta den igen. Bra boll är där, jättefin. Det är riktigt, men man kan förstå att det är på barn. Ni måste följa henne! Så!
gjorde ett mål för Hammarby. I matchens 16:e minut. Det var ju tråkigt. Ja, precis. Ja, jag vet. Jag förstår varför du gillar honom. Det räcker med att kolla på ryggen. Felbar, Greta! Har vi Lea? Ta fram Lea! Bra! Bra, Emma! Kom igen nu, boysare! Klara, mitten! Ja, det syns. Ja, det var. Kom igen nu. Den finkar sig. Ja. Har vi Michelle? Har vi? Det skulle vara suttit in. Ja. Hårdare in, tjejer! Kom, Bella! Bra, Greta! Oh. Tryck i passningarna. Oj. Bra, gå Nicole! Hela vägen! Oj! Domaren! Louis! Kom! Vänta, inte nu! När du kan! Måste vara först! Om vi kastar ut spark så måste vi vara först på bollen! Hörrni! Kom igen nu, måste hjälpa Laura! Kör! Molly, prata! Prata, Molly, bestäm vad de ska göra! Vad händer, Jojo? Svårt. Vi ser den i! Oj! Men vi har den ju! Ja, men det var ju... Ja, det var för... Men det var väl någon vände hemåt kanske? I och för sig. Michel! Du snabb. Oj, jävligt bra. Taggröna. Har du? Varför då? Den där långa tjejen. Snabba på. Snyggt, Julia! Bra, försök, Julia! Bra, det är din, Molly! Jag vet. Höger backe, följ med! Oj. Sjönk till det virket.
tänker, jag vet hur man gör så här. Så att man lägger in det också. Lea! Kom igen nu Bajen! Snacka tjejer! Oh. Långt är det kvar? Bra fart framåt! Det är 10 minuter nästan. 9 minuter. Ja, bra. Ta fram Nicole! Gå! Gör det nu! Vad händer Hammarby? Gå! Hela vägen! Oj, jag tror att det kommer på. Bra, kom igen Anders. Bra, hela vägen. Skjuter vi. Bra försök. Ja, kom då. Lois. Greta högerback. Du blir mittback Lois. Alice mittback. Lois upp på mitten. Greta högerback. Gick det bra? Gå. Ja, vad bra. Det är hela vägen till din Nicole. Det är din Nicole. Fantastiskt mål. Oh. Jättebra boll Alice. Underbar. Superbra Alice. Tack där igen för Laura. Vi hör oss för Laura. Kom igen. Press. Bra stål. Bra, ta fram den. Fel håll. Ta fram Lea. Ta fram den, Nicole, ta löpningen nu! Oj! Sopa. Flyttar oss. Hammarby sin kast. Vi håller på att kasta rakt in i mitten nu. Visa er bakom. Kasta. Nu måste vi se er. Där. Har vi Nicole? Ja, kom igen då. Jag vill inte springa.
Bra, samarbeta. Ta fram. Du, gå. Fart. Bra. Hans. Nej, släpp inte förbi henne. Och den gick ju precis utanför. Farligt läge. Nah, ta fram Bella! Bra. Hela vägen, gå dit, pressa. Snyggt. Det är tomt i mitten. Man har stoppt hela första. Men Bella! Tappar du bort, får du fan jobba tillbaka! Oj, här kommer det. Hårda ord. Sannolikt hans egen dotter. Oj. Nu bjuckar vi på för mycket juice. Lyftar. Kom igen nu, Michel. Fart! Oj. Det är inte första gången. Han kör ju bara på det där. Molly, ta den. Kom Lois. Lea. Kom Lois. Det är startslut. Jag fattar inte varför du som ska springa i grottan. Det ser ut att ha lite ont. Kom nu då. Lugn, chill. Vad händer? Tappar luften eller? Ja, hon är ju... Nu sitter du. Bra. Nej. Bra, Molly. Seglar över. Bra, Molly. Är det okej, Lois? Ja. Känns det bra? Okej, eller? Emma! Du ska bara låt Laura passa dig, så börjar vi! Kom igen! Och flyttar dem upp, då sätter vi dem! Nu! Gå bra. Laura, Emma! Lura upp deras press, så spelar vi över! Var inte så skitnödiga bara för att de kommer! Nu sätter du. Kom i fart nu, tjejer! Kom i fart! Michel, backa lite och kom in med fart. Gå ner på returen. Sätt den, Molly! Bra, Molly! Bra till där, tjejer! Bra försök, Molly! Bra! Ja, snyggt. Jag blåser han. Nästan en hel minut innan. 29-18 år. Det är bra kämpat, tjejer. Och Hammarby.